Erika Sönnegård, hej. Välkommen hit. Tack. Roligt att ha dig här. Det är jättekul att vara här. Hur känns det att framträda på Nobelprisutdelningen? Pirrigt och kul. Jättestor ära. Jättestor ära. Det var, man känner sig otroligt sådär, hedrad att bli tillfrågad överhuvudtaget. Vad tänkte du när de ringde? Vad har man på sig? Nej, nej, men det var faktiskt första frågan som alla mina tjejkompisar frågade. Vad ska du ha på dig? Ja, vad ska du ha på dig då? Jag ska ha på mig en jättefin klänning som jag har fått låna av en designer i New York som heter Carmen Mark Balbo. Så att, för att det är inte någonting man direkt har konto för. Nej, jag förstår. Så det är jättekul. Jag fick låna en jättefin klänning. Ja. Mm. Och det blir det pirrigt, tycker du? Ja, och kul. Det är så otroligt, det är en fantastisk situation. Det är någonting som en person som jag, då, en privatperson i landet, inte normalt skulle få ta del av. Så att det är ju så. Du har inte varit på Nobelfesten tidigare? Nej. Jag har inte det. De flesta har ju inte det. Nej. Jag hör till de stora massorna då, som inte har varit det. Så det är jättespännande och jättekul. Och du spelar dessutom nu en viktig roll där. För den som inte vet, eftersom du har slagit igenom ganska nyligen, så är det ju faktiskt så att du har jobbat, du har sjungit väldigt länge. Men för ett par år sedan, när du funderade nästan på hur du skulle ha det med musiken, inte sant? Ja, det har man gjort till och från under alla år när det inte har gått så bra. Sådär. Ja. Jag har hållit på med aldrig tjänat hela mitt levebröd på musiken. Och liksom sviktat någonstans mellan 30-80% från år till år. Men det har ju varit väldigt lokalt då där jag bor i New York. För du har bott i USA alltså i länge nu? 20 år nu, sedan gymnasiet. Ja. Mm. Och sen du jobbade alltså till och med som servitris, eller till och med. Ett mycket viktigt jobb som servitris på en cateringfirma. Ja, massor, med flera olika restauranger och catering. Catering var ju bra för då kan man tacka ja till varje jobb i sig. Man tackar inte ja till ett schema som rullar på varje vecka, utan då man tackar ja till varje dag som man vill jobba. Så att då har man lite mer kontroll över hur mycket man jobbar och sådär. Så att det var ju mer praktiskt och så var det fortfarande ganska bra betalt. Men i USA så är det ju ändå, man kan ju, om man jobbar hårt så kan man fortfarande tjäna okej med pengar på ett flexibelt schema. Erika, vi tar det här som en liten cliffhanger. Du jobbade alltså som servitris, men fortsättningen följer, för nu har vi fått kontakt med Sydatlanten. Ja. Får vi höra hur det gick sen, det nämligen. Ja. Nu, vilken dramatik, Erika. Ja, det är inte så ofta man ser det där nere på det sättet. Jättehärligt. Var var vi? Jo, vi var nämligen vid ditt servitrisjobb. Som du jobbade med. Inte lika äventyrsfullt. Nej, men som sagt, det är New Yorker, det där hårda bud och servitris också. Ja. Du, vad hände sen? När det kom, du kom till någon slags gräns. Ska jag eller ska jag inte? Ja, om man står där och undrar, oj, är det här allt vad livet har att erbjuda? Ja, kändes det så? Ja, gud ja. Att du hade när man inte önskan om något annat? Ja, och när man framförallt har jobbat med någonting som man brinner för under en lång tid, och så ser man inga bevis för att det någonsin ska gå vägen på den nivån som man skulle vilja. Och för mig så blev det väldigt, det handlade inte så mycket om att bli stjärna. Det har aldrig riktigt varit det som har dragit för mig. Vill inte alla det som ändå är så pass långt framme? 17, 18, 19-åring, då kände man så här, mysigt det vore kanske, tror man. Jag vet inte om det är så kul. Jag tror att det handlar nog mer om att få göra det man älskar att göra och att kunna leva på det. Och sen om man har otroliga turen och liksom, det är en välsignelse att kunna göra det på en nivå där man får uttrycka sig tillsammans med en massa människor som är fantastiskt bra på vad de gör. Så att det är ju otroligt. Jag står fortfarande bara och nyper med armen när man har konserter och man hör orkestern spela och man tänker wow. Men när kom då själva det avgörande momentet? Ja, det var några små saker, eller små saker. Jag tog mig äntligen i kragen och bad mamma om hjälp och gick hem och tog sånglektioner för mamma. För hon är en mycket känd sångpedagog. Ja. Och det hade man ju undvikit då i alla år. Hur var det att jobba med mamma? Ja, det ville du inte egentligen alltså, eller? Nej, men det är jättesvårt. man vill ju inte ta emot så mycket kritik från föräldrarna och sådär. Så för din pappa var också i musiken. Ja. Men, och så jag jobbade med henne ungefär 1,5 år till och från här i Sverige och i USA också. Och sen så hittade jag min nuvarande sånglärare genom min coach som jag jobbade med. Och de två bitarna tillsammans var avgörande. Jag fick vissa saker från mamma som var väldigt avgörande. Och sen så när jag kom till min nuvarande lärare så satte hon till saker som frigjorde det hela och
fick det att flöda på. Och sen så efter två år med henne så kändes det som att aha, nu sitter rösten på ett annat sätt än vad det någonsin har gjort förr. För det här är så att du är alltså dramatisk sopran. Ja. Och det är då något annat än lyrisk sopran. Och det här, är det så att en dramatisk sopran, att det tar längre tid att utveckla, ja, den rösten? Det gör ju det i allmänhet. Och de flesta sjunger väl mer som lyriska sopraner först. Och sen så växer de in i den dramatiska repertoaren. Och det funkar aldrig för mig. Jag var lite grann, kände mig lite grann som en... liksom, stor vovve i kristallbutik liksom. Det var liksom obekvämt och det kändes aldrig som om man inte passade in, som man var rätt format på något vis. Man kände sig alltid otymplig och sådär. Och sen så... Men nu har du vuxit i din röst. Ja, liksom. Och sen fått lite mer kontroll också. Det handlar ju om det. Det handlar ju om att veta vad man pysslar med och ha mer kontroll över röstmaterialet i sig. Så att nu egentligen så ligger det rätt i åldern för mig att starta min tunga karriär nu. Det är helt rätt att vara närmare 40. Mm. Så att, men det är ganska ovanligt egentligen att det här är ett relativt sent genombrott. Ja, det är ovanligt att inte ha någon operaerfarenhet vid 40. För att det var alltså på det sättet, vad jag förstår, att när Metropolitan tog kontakt med dig, då hade du ännu inte gjort en enda operaföreställning. Nej, jag hade gjort lite så här workshops med hemmagjorda kostymer. Men det här är ganska ovanligt alltså. Ja, jag tror inte det har hänt förut. De är jätteglada. Men det är lite kul också för att jag tror att det är kanske en trend att just det här att det ska gå till på ett visst vis har inte varit så produktivt för marknaden. Och det är bra att de får upp ögonen för att det finns människor som faktiskt är äldre som fortfarande har någonting att erbjuda och som har karriären framför sig. Så att det finns några inkörsportar för folk som har en ovanlig utveckling. Men hur var det då när de hörde av sig? De pratade med min agent och hon var där för att lyssna på Peter Mattei som jag just sjöng med i torsdags, som också sjunger där mycket. Och de frågade what's new? Och så berättade hon att jag hade fått jobb i Malmö och Norrlandsoperan som Turandot. Mm. Och det är en ovanlig rösttyp då som sjunger Turandot. Så att, de var med en gång intresserade av att lyssna. Och hon tyckte att det var lite tidigt. Vi ska vänta och se hur det går. Faller hon är bra på scen och klarar hon av stressen och allt det där. Men de tyckte, nej men det... Så hon ringde och frågade mig och då tyckte jag att det kunde inte skada. Liksom. Jag kände att jag sjöng på en nivå som antingen så gillar de det eller så gör de det inte. Och det är inte mycket jag kan göra åt det. Jag tyckte att jag satt på en nivå där det visade nog av vem jag är för att de skulle få en klar bild. Och sen får de bestämma sig själva. Hur kändes det när de tog kontakt? Ja, efter provsjungning så var det ju... de var eldologer med en gång så det var jättekul. Jag sjöng precis allting på min lista och var inne i 45 minuter. Och sen 3 dagar senare gick jag tillbaka och sjöng på stora scenen som man har bara sett från publiken håll. Och så sjöng jag 3 arier där och Maestro Levine gick runt på parketten och lyssnade från olika håll. Och det var så spännande och liksom inspicienten kom fram och kramade och sa ja, vi får nog se det här igen. Och det var liksom så där omedelbart varm stämning och härligt. De har varit otroligt välkomnande och ja, de tycker att det är kul. Liksom. Så att det är fantastiskt. Och nu gör du alltså din debut på Metropolitan i New York i april. Mm. Jag är ersättare för ett gäng föreställningar och sen så gör jag min debut. Och lite mjukstart sådär. Har inte allt för många föreställningar. Vad är nervösast, Erika? Handen på hjärtat. Nobelprisutdelningen eller debuten på Metropolitan? Ja, det är stort på Met. Men det är ju, alltså, jag tror att det är också svårare att sjunga en sång här och en sång där. Att vara i en komplett föreställning, då har man ju lite flyt. Så kommer man ju in i det och får mer pacing så att säga. Så att det, på sätt och vis så kanske det... är lättare eller man är mer van vid att ha ett större parti att sjunga. Medan sjunga en aria på Nobelprisutdelningen, det är på något vis det är liksom, jaha, sjung något. Har du släppt servitrisjobbet helt nu? Ja, med glädje. Ja. Nu ska du få sjunga för oss, det är jätteroligt att du är här. Du ska få sjunga Mark Blitzstein, amerikanen. En låt som heter I Wish It So.